Det här var ju en himla fin plats. Vill du också hitta fina smultronställen här i Västernorrland så kan du gå in på vår hemsida landstyrelsen.se/Västernorrland. Där klickar du på besöksmål och då kan du söka antingen via kartan eller så kan du söka på olika kategorier. Till exempel om du vill besöka ett reservat som har en stuga eller vindskydd eller vandringsleder eller kanske något som är lite tillgänglighetsanpassat. Där kan du hitta många fina tips.